Okej, så jag heter Jakob Odberg och jag är då överläge och enhetsledare för AMME. Det gör jag på 50%, andra halvan så är jag professor i medicin, hematologi på UIT. Och ska snacka om FAG och forskning och hur vi tänkt organisera det här. Så akut- och mottagsmedicin, det är icke en ny specialitet i världen. Den har funnits i mer än 40 år, men i Norge så är den ganska ny. Det är lite forskjellig inriktning på den i olika länder. I en del länder är det mycket mer på kirurgi, initialt omhändertagande, det är mycket anestesiologer. Här i Norge så är det mer fokus på indremedicin. Och i LIS-utdanningen har då att man gör en LIS-2, indremedicin i bunn. Men det har läringsmål som spänner över kirurgi, ortopedi, gynekologi, anestesi, neurologi, pediatri, öron, näsa, hals, öje, psykiatri och radiologi. Det är läringsmål. Det är klart att man går så mycket på djupet i alla dessa. Men det är för att AMME-överlägen ska kunna göra en initialvärdering. Initialdiagnostik och behandling av alla de som kommer egentligen. I tätt samarbete med andra specialiteter. Det innebär att det kan vara en initialvärdering, till exempel av bukont, för att säga att det här är kirurgiskt. Sen är kirurgen. Men det är lite forskjellig på olika ställen. I Sverige så är det mycket mer kirurgi med. Här i Norge så är den väldigt indremedicinskt inriktad. Så. Detta ska vi införa nu, eller detta har vi infört och begynner att starta upp vid UNN. Och syftet är ju då att man ska få en ökt kompetens i mottaget. Det har väl sin grund i vad jag förstått en sepsistillsyn för några år sedan som icke föll ut helt till fördel för UNN. Som jag sa, det är naturligt att begynna med de indremedicinska patienterna. De patienter som handläggs av indremedicinskt vaktskikt. Sen får vi se framöver, beroende på vad de andra fagspecialiteterna, visst du följer att vi kan ha en roll i den initiala handlingen, etc. Så. Ett syfte är att det ska bli raskare diagnostik och behandling. Det är alltså en ledelse, överlägeledelse där nere. Det ska bli mer rätt diagnos och fagtillhörighet. Det ska bli mindre diskussioner, är det kirurgiskt, är det medicinskt, etc. Det ska finnas en bättre värdering i detta. Det ska delta i alla teamavtal. Tätare supervision och vägledning av LIS. Utifrån indremedicinsk synvinkel så är mottaget en av de bästa läringsarenorna. Man får se väldigt mycket forskjelligt. Så visst man har en god vägledning och supervision där så kan man snabbt få upp det indremedicinska. Och vår tanke här är att efterhvert så kommer vi att ta över och vara överläge på obs-posten. Och bruka den mer integrerat med mottaget i handläggning. Så att de patienter som sedan landar på sängepost verkligen hör hemma där på rätt sektion. Så en AMME-överläge som vi ser det har en viktig roll i den initiala värderingen. Han äger mottaget så tillvida att han har full koll på flödena. Det är ett tätt samarbete med koordinator detta i då. Patientflytansvar då. Han är icke indremedicinsk vakt så tillvida att han är den som handlägger och skriver liksom intagsjournal. Men han leder, han har full koll. Från det att patienten kommer in till att den antingen går ut från dörren eller upp på sängepost. Ny fokus på vägledning. Och till exempel här då. Indremedicinsk vakt sänder icke jämn någon eller upp på sektion förrän detta är helt konfererat och klart. Så vilka är vi då? Ja, vi är nu tre specialister. Den första var Ingrid Pedersen som blev specialist förra våren. Hon är indremedicinsk specialist, blir hon här nu. Det är jag då. Jag är i bunn är specialist i indremedicin och hematologi från Sverige. Och nu också akut- och mottagsmedicin. Och så har vi Ole Martin Hof som är kardiolog och AMME-specialist då. Så har vi Tolis Finane som har kommit ganska långt. Och Jan Ehrling som snart är LIS-3. Ja, från i måndags så har vi ett eget kontor i akutmottaget som sitter i nära anslutning till detta. Så,
vad är det vi har för utfordringar? Det är en av de saker som vi ska börja med att se på här i mottaget. Är det så att patienter glipper mellan stolar? För det är en typ som sak där AMO-överlägen ska kunna ha en roll. Är det försinket behandling av dåliga patienter? Eller är det mer än liksom en följelse? Är detta generellt problem eller icke? Kunna fånga upp förvärring av patienter. Identifiera vad man kallar för bomber som ligger där. Vad brukas tiden till i mottaget? Är den hänsynsmässigt brukt? Eller är det så att det till exempel tenderar att ta väldigt lång tid från man har beställt en röntgen tills den är exekverad? Från beslutet i taget att patienten ska upp på sängepost till den ligger där. Etc. Görs diagnostik och procedur för sent? Är det oklar folktillhörighet som försenar behandling? Och annat. Så sånt där må vi ta och se på. Så vad gör vi nu då? Ja, nu börjar vi med mottaget. Till ställvarus dagtid initialt fram till september. Icke 100%. Det är icke intresserat som man ska säga vacklinje helt. Vi har fokus på att det ska vara tätare samarbete med psykoplayer och läger. Vi är där som en stötte för inom medicinskt vaktskikt. Medicinskt stötte. Och också se hur vi bäst kan samarbeta med andra vaktskikt. Vi är ansvariga för den inremedicinska vakten. Organisering. Tillse att det är rätt kompetens i förhållande till den vaktnivå man går på. Och så är det detta med identifiera förbättringsområden. Vad tror vi kan bli bättre och hur ska vi måla visst det blir bättre? Det handlar om att identifiera kvantitativa och kvalitativa mål. Så vi sen kan utvärdera. Visst vi gör ett tilltag. Visst vi ändrar organisation. Leder det till något bättre? Eller är det bara en följelse av detta? Till exempel sådana saker som hur många av de undersökningar som blir beställt först efter 30 minuter från initialvärderingen. Är det ett glipp här? Är det till exempel tid från beslutelse till inläggelse? Är det något glipp där? Tid till antibiotika? Tid från man har beställt blodpröver tills man får prövesvar? Och sen sådana här kvalitativa då. Tid till rätt diagnos. Läggs man in med samma diagnos som man skrivs ut med? Är det liksom rätt diagnostik och antagning i början? Och till exempel, är det samsvar mellan initial värdering i radiologi eller icke? Så det är sådana saker vi ska se på. Så ska vi då ha olika prövoperioder utifrån organisation. På vilken måte jobbar vi bäst? Vad har vi för roller i förhållande till inomhusenska vaktskikt? Köra toiker, utvärdera detta, reformulera. Och som sagt, mer strukturerad supervision och upplärning. Och sen då givetvis ansvaret för simulering, tavlemöte, procedurarbete, allting. Från 1 september, ja då börjar vi på allvar. Då är det 100% till ställevarelse som är vacklinge. Vi är medicinskfagligt ansvariga då för de inomhusenska patienterna. De roller och arbetsgaver vi har vi då definierat i den tidigare perioden. Vi är icke så många än, men tanken är här från 1 september så ska vi åtminstone till 50% ha tagit hand om överlägga rollen på OPS-posten. Som ett sätt att börja få in den och ta liksom ansvar och se hur vi kan bättre utveckla den. Vi är icke god nog bemanning till eget vaktskikt än, alltså utanför dagtid. Vi ska fortsätta med utprovning, evaluering och organisationsformer. Och sen en annan sak som vi kommer börja med från 1 september. Det är akutmedicinska forskningsprojekt. Där. Att bedriva forskningsprojekt med patientinklusion i akutmottag är något av det vanskligaste som finns. Därför att det är forskjellige läge hela tiden. Det är forskjellige personal. Det är ont om tid. Och sånt där. Så det är inte så konstigt att visst man ser internationellt, visst man ser litteraturen. Det här är rena akutmedicinska där man liksom har faktiskt kört inklusionen där. Icke att man kanske har kört inklusionen på angiolab eller på intensiven när det har kommit upp där det finns mer dedikerat. Det är icke så stora. Så det är frågeställningar till exempel här och det är sådana som vi är intresserade framgent. Venös tromboembolism.
Klassisk akutmedicinsk frågeställning kommer där. Är det lungemboli eller icke? Det kallas ju inte för the great imposter. Och det är bättre tro för diagnostik. Där är också en typ av sjukdom där det finns en hög risiko för recurrence, alltså återfall, efter avslutad behandling. Idag så har man olika riskoskår, man prövar att mäta DD-mer efter avslutad behandling etc. Men vi har inte gått något ton. Det ideala är egentligen att man har någon biomarkör som redan vid diagnos på något säger hur stor risiko har den här. För många gånger så inleds vi behandlingen och sen så blir det fastläge som får ta hand om när det avslutas sen någon gång. Koronarsjukdom. Då snackar vi icke det här som kommer in med ST-höjning eller troponin 300. Det är icke någon liksom ifrågasättande vad de hör hemma. Men det är det här som kommer in som har risikofaktorer som benämner bröstsmärta, det har inte så imponerande troponin kanske. Är detta ett akut koronarsyndrom eller hamnar på obsposten? Hur hög är risiko? Och sen har vi sådana saker som när det till exempel gäller infektion, sepsis och som typ covid-19 också. Patienter kommer in där man skulle ha bruk av bättre prediktiva verktyg för korttidsprognos. Vad är sannolikheten att det här händer? Att den här kommer krascha inom kanske 24 timmar? Finns det bättre korttidsprediktiva markörer som då tar om hur intensiv behandling ska vi ha? Vårdnivå, kan jag lägga denna på geriatriken eller kanske inte så god idé? Så det finns behov för det här av bättre clinical decision rules. Både då diagnostiska verktyg. Och när vi snackar akutmedicin och diagnostik, då må det vara företrädesvis biomarkörbaserade. Samman med vissa kliniska faktorer. Men man har inte tid att gå igenom och ha alla kliniska risikofaktorer. Det ska vara enkelt, man målar någonting, man sätter det tillsammans med något annat enkelt riskscore, till exempel WELL-score. Och sen har vi då prediktionsverktyg, och går på längre sikt till exempel. Och då är det biomarkörer med kliniska risikofaktorer. Då kan man börja jobba med mer komplicerade scores. Så, VTE som är det något som jag har forskat på i ett antal år. Lungemboli och DVT. Det är en sjukdom som har faktiskt ganska hög mortality rate inom ett år. Och för de som har lungemboli så är det 30% som är död efter 30 dagar. Nu ska man huska att det har ju sin grund i att lungemboli är en komplikation till exempel vid avancerad cancersjukdom, immobilisering etc. Så det är inte nödvändigtvis att man dör av sin lungemboli. Men som sagt, det är en diagnostic challenge. Vi brukar så kallade clinical decision scores, WELL score, tillsammans med plasmadimer idag. Problemet med DD-mer är det att det är förhöjt. Det är en nedbrytningsprodukt, det är en fibrinolysindikator. Och det är förhöjt i många andra tillstånd som vi möter i mottaget. Så hvis vi ser här på DD-mer, det är olika, så ser vi att för flera av dessa, så till exempel här, infektion etc. Många av de här andra som är risikopatienter för VTE har också förhöjt DD-mer. Så vi kan bara bruka det samma med WELL score för att utelucka VTE, när det är låg sannolikhet. WELL score mindre än 2, DD-mer normalt, okej, tack och hej. Men alla de andra, då är det idag diagnostik. Ultralyd eller CT. Det är alltid detta är tillgängligt på vakttid, mitt i natten. Och framförallt är det till exempel CT, det är kontrast, det är höj stråldos, man är inte så pigg på det på gravida. Och trots att man brukar sådana här clinical decision rules så är det alltså mindre än 20%. I vart fall så på Karolinska där jag har jobbat nya, det är så internationellt. Mindre av en 20% av de undersökningar när läge varit så pass höj misstanke att man beställt en CT är positiva. Så även visst vi finner the biomarker som kan ställa diagnosen så. Finner vi något bättre som kan öka andelen som är positiva så är det mycket, mycket värt emottaget. Så, det ideala i akutmedicinska sammanhang det är då plasmabiomarkörer. Men för att finna nya, det är helt lätt, det här är väldigt komplext pröve. Och man ska huska att det är en enormt stor koncentrationsskillnad i plasmapröven mellan
de markörer med högst koncentration, till exempel albumin här, men vi har flera försäljare, och andra som vi brukar i kliniken. Så det är en utfordring, visst man är ute och försöker finna nya biomarkörer. Det är en av de orsaker till att det har icke hänt så mycket i biomarkörfältet de sista 30-40 åren. För tanken är inte ny, plasmabiomarkörer, great. Så, här tar jag nytta av den samarbete, eller jag har fortfarande delvis en grupp här på Silence Lab. Jag är professor i något som heter kliniskt tillämpad proteomik. Där finns många olika så kallade omics-teknologier. Den startades i Sverige just för sån här storskalig life science-forskning. Bland annat så är det värd för Human Protein Atlas, som är det projekt i Sverige som fått absolut största finansiering genom tiderna, enskilda projekt, 1,3 miljarder. Och har genererat en unik resurs för reagens för att finna biomarkörer. Igenkänningsreagens för 90% av de humana proteinerna. Och så har vi det här så kallade proteomics-plattformarna för att screena plasma. Och vad är proteomics? Proteomics är när man ser på hela eller större delen av proteinerna som är i ett pröve. Man säger proteomics. Så proteomics-analys, då kan man alltså titta och screena väldigt många proteiner samtidigt för att leta nya biomarkörer. Många gånger så gör man det som så kallad target identity. Man har valt ut ett par hundra som man är intresserad av och screenar dessa. Så det här är en resurs som vi har haft ett tag. Det finns nu idag teknologier där man kan mäta samtidigt i ett pröve, kvantifiera över 300 proteiner. Absolut kvantitativt standardiserat. Ja, vad betyder det? Ja, det är i princip att man skulle kunna beställa samtliga så kallade proteinkoncentrationsanalyser som man kan göra via DIPS i ett och samma pröve. Behövs inte så mycket. Och då får man svar på dessa. Det är sådana teknologier som kan föras över till teknologi, till klinik eller till kemlab idag. Men det är inte där. Men det är around the corner. Så, vad är det vi ska göra på UN då? Ja, vi ska egentligen starta en systerstudie till en studie jag gjorde eller har drivit på Karolinska. Venös Thromboembolism Biomarker Study. Den studien, hemma som vi kan säga ibland, men i Stockholm, hade två armar. Dels var det inklusion i akutmottaget. Det var en diagnostisk biomarkör som vi är intresserade av. Och dels hade den inklusion via uppföljning eller patienter som hanteras via motsvarigheten till hematologisk sektion. Och här var det då riskprediktion vi är ute efter, biomarkörer. Och finna nya för patofysiologi. Okej, och det här illustrerar lite hur jobbigt det var. Så att inklusionen är alltså baserad i mottaget på att det är en klinisk misstanke hos patienterna. Just i den här gruppen där vi inte har brukat D-dimer. För har du well score 2 eller mer, då ska du inte se på D-dimer. Sen i första delen så uteslöt vi några av de här som man kan säga är höjrisk. Så vad gjorde vi? Ja, alla som kom in, beroende på diagnos, vad de fick, så blev de fall eller kontroller. Vi screenade över 1000 olika proteiner som vi trodde kunde vara intressanta med sådana här proteomics, storskalig. Identifierade ett antal kandidater, kunde sedan verifiera dem i fem olika kohorter och visa att det var fyra stycken vi kunde visa i det här då, va? Validera. Så vad är det vi ska göra på UN då? Ja, utifrån den här studien så ska vi sätta upp en motsvarande. Fördelen med UN i sådana här sammanhang, om man jämför med större och mindre städer, är att UN är ett universitetssjukhus, så det är tillräckligt stort. Patienter stannar här. Nummer två, det är inte för stort och det är inte två sjukhus i stan. Och framför allt är det detta att eftersom, som jag förstått, patienter som bor i det här området i Nordnorge, det tenderar att icke flytta därifrån så snabbt. Med andra ord, patienter som man har inkluderat och fångat upp i mottaget kan då följas upp, ska följas upp på hematologisk sektion med prövetagning både under behandling och efter avslutad behandling. Så frågeställningar här då är bland annat akutmedicinska markörer och kan vi finna markörer som har att göra med recurrence, återfall. Framför allt med det här så kommer vi bygga en stor, eller en stor, vi kommer bygga en, det kommer vara ett antal år, en biobank.
och en studiedatabas som kan vara både akutmedicinska frågeställningar och patogenes etc. Den här sjösätter vi nu från 1 september i det här. Och det här kan bli en god källa till olika stipendiatprojekt med min förhoppning att mina livsläge ska vara intresserade av. Andra saker som vi ser på, och då är bara ett exempel. Det här är en studie vi körde hemma vid. Det kom i covid när den kom. Charlotte Tholin, en kollega till mig på Danderyds sjukhus. Det här är en studie där alla som lades in, det blev prövetat vid inkomst och varannan dag. Sen körde vi en sån här plasmaproteomisk screening. Där vi körde över, tittade på 1000 proteiner som var identifierade på olika sätt. Och vi tittade bland annat på resultatet från första prövet, baseline när det kommer in. Och i relation till hur gick det sen? Var det någon som bara låg med syrgas eller var det någon som landade på intensiven? Vad var det värsta som hände? Vilken var den högsta vårdnivån? Och då fann vi till exempel att det proteiner som var klart för ökat. När vi grupperar dem lite mer samman här. Så ingen syrgas, syrgas på mask. High flow cannula eller sånt där. Så vi fann syrproteiner i detta. Okej, är det här intressant? Ja, vi vet ju hur det är med covid-19. Men en sak, det är icke självföljligt att det här är covid-19 specifika markörer. Det här kan vara markörer som faktiskt är korttidsprognostiska. Vid exempel sepsis, vid infektion, något som kommer in. Är det här något som kan, man kan ha brukes som liksom en korttidsprediktiv markör för deterioration? Och det här är en sak som jag nog har diskuterat med Dag Halvorsen. Hur vi ska kunna göra det här, vi har inte formulerat det riktigt. Men det här är en annan klar akutmedicinsk frågeställning. För akutmedicinerna som står där och funderar på vad ska jag lägga den här patienten? Hur stor risiko är det att det här är en möjlig sepsispatient som landar på intensiven inom 24 timmar? Eller covid nästa bölge. En annan studie som har drivit, där vi ser att vi kan föda in markörer in i detta. Skapis var en, eller är en studie i Sverige som inkluderar 30 000 individer, 50-65 år, som är inbjudna till detta. Man gör en väldigt omfattande fenotypering, inklusive CT, angio etc. Målet med Skapis övergripande är att finna nya biomarkörer som kan säga någonting om kardiovaskulär risiko. Vi gjorde en studie baserad på pilotstudien i Skapis som vi alldeles nyss publicerade. Endotelet, karväggen, har en central roll både i venös trombos och i arteriell sjukdom. Fetma, rökning etc. är, vet man, orsakerna som heter endotelial dysfunktion. Så hypotesen här var helt enkelt att om vi ser på endotelspecifika proteiner och korrelerar till kardiovaskulär risiko, kan vi finna någonting då? Ja, då fann vi ett helt gäng endotelspecifika proteiner. Och om man bygger modeller där man korrelerar detta till Framingham Risk Score, så ser man en god korrelation. Okej, det här var då för framtida, eller det här var för koppling till kardiovaskulär risiko. Vad man vill se på till exempel är risiko för framtida events. Och det här är markörer som vi kommer vilja se på den här typen av patient som kommer in. Som har risikofaktorerna. Det är inte uppenbart att det här är koronärt. Kardiologen är inte intresserad. Det är inte liksom väldigt intressant. Alltså EKG ser okej ut. Det är kanske troponin. Icke ens väldigt dynamik. Men det här kan ju ha varit till exempel en kortvarig instabil angina, karkramp etc. Du vill göra en risikovärdering framgent. Så det här är också biomarkörer som vi är intresserade av. Och då är det då så här att man kan säga att den typen av studier vi vill göra här i mottaget här, patientinklusioner, det är för att få valideringsmaterial, valideringsstudier. Det är inte att det ska vara så stora så att vi gör gigantiska discovery. Det kan vi inte göra med det här patientflödet. Men visst man har biomarkörer eller biomarkörbaserade modeller och ska validera dem. Kan man inte validera dem på ett material med 30-40 patienter? Ja, men då kommer inte den ha någon klinisk tillämpning, visst man inte kan se det på det. Visst man tränger en studie på 400-500-600. Ja, intressant, kanske patofysiologiskt.
Men utifrån klinisk tillämpbarhet, så den forskning vi ska göra här är direkt utifrån kliniska frågeställningar, klinisk tillämpbarhet i detta. Och som sagt, dels är det då baserat på amme, UN, till exempel hemologisk sektion, infektion. Sen är det de resurser vi har via, för jag är fortfarande deltid på SciLife Lab i Stockholm. Och sen har vi en forskningsgrupp här, Translation Vascular Research på UIT. Och som sagt, fokus är mycket på endotel.